Hej och välkomna till en ny video. Idag så gör vi någonting lite nytt, en liten mukbang. Och från början så tänkte jag att jag skulle äta vanlig mat. Men jag var så hungrig innan så jag var tvungen att äta middag liksom. Men sen så var jag bika. Och alltså jag köpte så mycket godis och grejer hela denna veckan. Alltså det enda jag kunde tänka på varje dag. Gifflar. Alltså det har varit i mitt huvud så jag var tvungen att köpa det idag. Sen så var jag även sugen på choklad. Sebbe ville ha ostbågar och han ville ha chips. Så jag tänkte vi kör en liten godis mukbang. Och så har jag lite Pepsi Max. Så ska jag svara på lite frågor jag la ut på min Instagram. Där ni fick ställa frågor och så tänkte jag att jag ska svara på dem idag. Alltså jag vet inte varför jag har varit så sugen på gifflar. Men jag har varit det. Mm. Vad gillar du för musik? Alltså jag lyssnar ju typ på allt. Typ som jag har ingenting emot att ha igång radion och typ ha på energy en hel dag. Alltså jag kan lätt lyssna på det. Tycker det är mysigt. Samtidigt så liksom kan jag starta någon random spellista på Spotify och lyssna på det. Alltså jag har inte så jättemycket krav. Alltså oftast för att jag ska tycka om en låt så krävs det bara att jag har hört den många gånger. Men sen så har jag ju lite så här typ band som jag liksom alltid går tillbaka till och lyssnar på. Som jag tycker ju om Volbeat väldigt mycket. Sen så brukar jag ganska ofta ha igång typ så här 80-tals musikspellistor. För att jag tycker det är bra. Ska vi öppna den här? Alltså jag kan inte så här kommer äta jättemycket i den här lilla mukbangen. Är det så goda? Då? Tycker du om chips? Jag tror inte det. Vad jobbar du med? Jag jobbar som blandningstekniker. Ljuset i den här videon är katastrof. Men jag sitter vid ett fönster och det är moln och det är sol, det är moln och det är sol och det blir inte bra. Jag tillverkar hårprodukter, helt enkelt. Det är det jag gör om dagen, höll jag på att säga, men nej, om nätterna. Där fanns typ inga roliga smaker på Pringles på Ica. För det var Sebbe som ville ha, men det var två för 42, så jag köpte två. Så det blev två sour cream and onion. Men de hade bara det och sen hade de original. Men det finns ju sådana goda typ, jag vet inte, typ barbecue, typ paprika och sånt här. Men de hade inga, så det var lite tråkigt. Sour cream and onion är en ganska tråkig smak. Har ni någon favoritsmak på Pringles? Alltså jag kommer inte ihåg vad det är för smak, men oftast när man är liksom utomlands så brukar de ha mer Pringles-smaker. Då brukar det finnas goda. Men de brukar inte finnas här i Sverige. Vad vill du bli när du blir stor? Ja, det är en bra fråga. Jag vet inte specifikt, alltså så här, ett yrke som jag liksom vill ha. Men jag vet att jag vill ha ett eget företag. Sen vad jag ska göra vet jag inte helt. Jag vill göra någonting kreativt, någonting som jag tycker är kul. Någonting som liksom ger mig lycka när jag arbetar. Sen vad det kommer att bli, det vet jag inte riktigt. Det får vi se. Alltså glasen blir så äckliga. Och en massa äckliga fingeravtryck och så typ katthår och grejer.
Har du rest mycket? Vill du resa någonstans? Jag skulle ändå säga att jag har rest mycket. Jag har varit typ i nästan varenda land i Europa. Om jag skulle vilja resa någonstans. Alltså jag tycker inte om att resa. Jag tycker... Alltså visst, det är kul att komma till en ny plats och bla bla bla. Men alltså att ta sig till flygplatsen, att behöva vara i tid till det, behöva typ stressa och vara orolig över att man typ ska missa flyget och sånt skit och man ska hitta och alltså jag tycker bara det är så jobbigt. Sen typ sitta på ett flygplan i typ 6 plus timmar, hemskt. Alltså jag vet inte, jag ser inte tjusningen med att resa. Alltså jag vet inte, bara så här lägga så mycket pengar för en sån här kort tid. Tycker bara det liksom är stressigt och så är man väg någonstans och så känner man typ alltså så här press på att man måste göra allting, man måste säga allting och så är man borta typ i 1 eller 2 veckor och så ska man försöka få allting gjort. Det är bara stressigt och jobbigt och om jag har varit iväg en vecka så behöver jag typ 2 veckors semester och ligga i soffan efter det. Så jag tycker inte det är så kul att resa. Men jag har faktiskt en resa som jag vill göra. Som jag och Seb har snackat om. Vi skulle vilja åka till Singapore. Så det har vi ju tänkt att vi ska göra om något år. Vi måste liksom bara spara ihop pengar till det. Och finna tid till det. Där vi båda liksom kan ta semester samtidigt och kan åka iväg. Och då har vi tänkt att vi ska vara borta i 2 veckor. Så det vill vi göra. Jag skulle vilja resa i Sverige. För jag har inte varit på så jättemånga platser i Sverige. Men bara resa runt typ västkusten, bara se allting. Jag skulle vilja åka till Norrland. Ja, alltså bara upptäcka Sverige. Det hade jag tyckt var jättekul. Det är ju också att resa. Hur visste du att du ville hoppa av din utbildning? Jag vågar inte. Så för er som inte vet så började jag plugga förra hösten. Ja. Vad hoppade jag av? Typ 3:e veckan tror jag. Jag kände bara att det var alldeles för mycket på en gång. Jag kommer inte hinna mig. Jag kommer inte lyckas. Och sen så hade vi även praktik direkt och jag var på praktiken en dag och jag kände direkt att det här vill jag absolut inte jobba med. Jag insåg att jag bara kommer jobba typ med barn och jag vill absolut inte jobba med barn. Det är min värsta mardröm. Faktiskt. Så nej, alltså jag kände direkt bara att det här är verkligen ingenting för mig. Så jag hoppade av för att varför fortsätta, vad var det, 2 år? Och liksom försöka ta sig igenom det och även om jag hade lyckats blivit utbildad till någonting som jag inte vill jobba med. Då har jag kastat bort 2 år. Ja. Det var därför jag gjorde det. Och sen hade jag turen att jag hittade ett jobb direkt efter. Och det är där jag jobbar nu. Men om det liksom känns bajs så kommer det troligtvis vara bajs när man är färdig också. Din värsta fylla. Ja, de kommer inte jag ihåg. Men en gång när jag typ drack en hel flaska så här mint och chokladsmak. Inte bra. Och efter det så kan jag typ inte ha mint i närheten av munnen. Alltså innan jag älskade After Eight. Det här chokladet. Kan inte äta det mer för att det smakar precis som det och jag mår illa. Ibland mår jag illa av tandkräm för att det smakar mint. Alltså jag är helt förstörd efter det. Jag kan inte äta någonting med mint och chokladsmak. Och det var liksom min favoritsmak innan. Dricker du inte längre? Nej, typ inte. Alltså jag ser ingen mening med det. Alltså jag festar inte längre. Tycker inte det är särskilt kul. Roligt under den perioden när jag gjorde det. Men nu så tycker jag det är mycket skönare att ligga i soffan och äta ostbågar. Visst, det kan vara kul någon gång ibland. Någon gång om året. Men det räcker inte varje helg. Alltså, usch. Och jag tycker bara det är så jobbigt för alltså, jag blev så bakis. Alltså när jag var yngre.
kunde dricka hur mycket som helst. Jag blev inte ens bakis. Gick om klockan 8 dagen efter och sprang en mil typ. Och märkte ingen skillnad. Alltså om jag dricker typ 4 glas vin. Alltså jag är bakfull i 3 dagar efteråt. Så det är liksom, det blir så mycket, så många dagar som jag liksom blir slö och mår dåligt. Så jag tycker inte det är värt det. Och sen dessutom om jag skulle dricka nu, alltså innan så tålde jag mycket mer. Och jag kunde ändå kontrollera mitt drickande massa om jag skulle dricka nu. Alltså jag skulle bli så full och jag skulle inte sluta. Det var mycket mer ansvarsfull när jag var 16 än när jag är 23. Vem tog initiativet till att du och Sebbe skulle flytta ihop? Det var Sebbe. Det var, alltså, vi hade pratat om det länge, alltså typ så här skämtat om det, att jag skulle flytta in hos honom och så här. Men sen liksom när vi hade varit ihop ett tag så sa han ju bara det, ja men du kan flytta in hos mig. Och så gjorde jag det. Det var liksom inte alls genomtänkt och vi tänkte inte på någonting utan vi bara gjorde det. Alltså ostbågar är så gott, jag älskar ostbågar. Det är typ mitt favorit favoritsnacks. Dina bästa relationsråd. Ja. Oj. Var tillsammans med någon som du tycker om och tycker är rolig och som är din bästa vän. Alltså jag skulle inte säga ha gemensamma intresse. För det har verkligen inte jag. Så jag bara, alltså allting jag tycker är kul tycker han är skittråkigt. Allting han tycker är kul tycker jag är skittråkigt. Så vi har verkligen ingenting gemensamt. Men allting vi gör tillsammans blir ju liksom kul. Alltså vi bara sitter typ i soffan. Varsin sida av soffan och typ tittar på TikToks. Och visar varandra TikToks. Alltså blir jättekul för att vi tycker om varandra liksom. Vi har kul om vi åker till mataffären. Så jag skulle också säga att det är väldigt viktigt att man är bekväm med varandra. Alltså att man känner att man kan säga vad som helst. Man kan säga till om vad som helst. Man är bekväm med att bråka med varandra. Ja, alltså. Man kan rapa, man kan fisa, man kan. Ja, alltså ni fattar. Att man är bekväm med varandra, att man vågar säga sin åsikt och att om man säger någonting att man inte känner att den andra typ tycker att man är konstig eller att det inte riktigt passar in och så här. Och jag skulle vilja säga också att jag tycker det är viktigt att man kan vara oense och att bråka. Folk vill väldigt gärna argumentera om att man inte ska bråka, men jag skulle säga att jag tycker det är bra att man bråkar. Alltså vi bråkar typ varje dag om någonting. Men det är ju för att vi inte är samma person och vi har olika åsikter och jag är i alla fall en person som när jag tycker att någon gör någonting fel eller så här, så säger jag till. Alltså jag håller inte det inom mig och jag går inte och håller inne saker. Och då kan det liksom lättare bli konflikter. Men det tycker jag bara är skönt. Så jag skulle absolut inte kunna, alltså, vara tillsammans med en människa som, alltså, är konflikträdd och inte vågar bråka med mig. Alltså det hade aldrig funkat för jag tycker det är bra att bråka liksom. Man bråkar, man kanske är arg på varandra. Och sen går det 5 minuter och sen så har det gått över och så har man fått sagt sitt och den andra har fått sagt sitt och sen så vet man det och så går man vidare. Är du nöjd med ditt liv? Nej. Verkligen inte. Jag är faktiskt väldigt missnöjd. Ja, jag tycker inte. Nej, inte nöjd alls. Ja. Vem av dina katter gillar du mest? Så hemskt. Båda två sitter här bredvid mig. Jag tycker såklart om båda två lika mycket. Sen man är liksom den första. Vår första katt, alltså hon är jättespeciell. Alltså det finns ingen katt som Selma. Hon är väldigt konstig. Men sen så har vi liksom Siri. Alltså hon
hon tycker ju om mig mest. Selma tycker ju mest om Sebbe. Så Siri är ju typ min katt. Och hon är så mysig. Hon är jättekonstig. Och liksom, ja, hon är väldigt speciell också. Så jag tycker självklart om båda två lika mycket. Men Siri är ju min katt mer. Eftersom att hon tycker om mig, jag tycker om henne. Selma tycker ju om mig, men hon tycker om Sebbe mer. Vad ska du göra under din semester? Jag har ingen semester. Så det blir svårt att göra någonting under den. Jag ska jobba hela sommaren. Tips på bra ansiktsmasker. Just nu tycker jag om två ansiktsmasker från Budgie. Deras Hyaluronic Plump tror jag den ena heter. Och den andra heter typ så här Mango någonting Butter tror jag. Och det är nattmasker. Så man har på dem under natten när man sover. Och så också fuktar dem och så vaknar man upp och är fin i huden. De tycker jag om väldigt mycket. Jag tycker om MAS peeling, enzym peeling någonting. Den är skitbra om man har på den i en minut och alla döda hudceller bara försvinner och man får ett jättefint glow. Älskar den. Sen så tycker jag om en ansiktsmask från Lush. Skitlänge sedan jag använder den nu. Men deras coffee någonting scrub. Jag skubbar inte huden med den, men jag lägger bara på den. Men den känns så himla uppfriskande. Så den är bara så himla skön att använda. Och sen så tycker jag om... Ja, det var typ dem. Jag tycker om mycket. Vad är din husdröm? Vill ni bygga nytt hus? Jag har snackat en del på kanalen om att jag vill ha ett hus. Och det vill jag. Och min absoluta husdröm, det är två. Antingen en sekelskiftsvilla. Det hade verkligen, alltså det är verkligen drömmen. Alltså en sån här stor fin villa med bevarat alla gamla detaljer med massa kakelugnar, högt i tak. Så fint, alltså det är verkligen drömmen, drömmen, drömmen. Och det finns många, oj, många sådana fina hus här i Helsingborg. Men de kostar ju också 10 miljoner uppåt. Så det kommer aldrig någonsin hända att jag får en sån. Den andra husdrömmen jag har, det är ett gammalt trähus. Typ, ja men... rött litet hus med vita knutar. Eller ett gult hus. Jag tycker det är jättefint med gula trähus. Gult med vitt. Det är så sött. Det är också drömmen. Ute på landet. Jag vill inte bo ute på landet. För att det är jobbigt om man behöver ta sig någonstans. Men om jag hade typ jobbat hemifrån och aldrig behövde gå ut. Så hade jag velat bo ute på landet. Med ett sånt här gammalt hus. Jag tror inte att någon av de här någonsin kommer uppnås. Det kommer väl sluta med att vi kommer sitta i ett nybyggt radhus. För det är liksom det vi kommer ha råd med. Och det som kommer passa vår livssituation. Men jag hatar verkligen nybyggda hus här. Så jag måste verkligen, alltså, säga det. Jag tycker inte om... nybyggt, alltså jag är verkligen all in på det gamla. Varför flyttar ni hela tiden? För att vi vill flytta. Trivs man inte så, om man får möjlighet att flytta så, varför inte? Jag har liksom än så länge inte känt liksom att det har varit mitt hem i något ställe där vi har bott, utan det har känts konstigt liksom. Jag vill liksom att det ska kännas som att det här är mitt hem, här trivs jag, här det är fint runt omkring mig. Jag älskar att vara här för att jag är en sån här person, jag älskar att vara hemma. Alltså hade jag sluppit att gå ut på ett år så hade jag inte brytt mig. Jag älskar att vara hemma. Men då vill jag ju liksom
trivas i mitt hem. Har märkt att du handlar en del på second hand. Vad brukar du leta efter? Jag älskar second hand. Det är typ en hobby som jag har. Och hitta fina saker. Jag har ju... jag älskar ju glas och porslin. Men jag handlar inte det, för alltså vi har så mycket av det och jag har rensat. Men vi har ändå jättemycket, så det är liksom, jag får inte köpa det för att, nej. Nej. Sebbe blir galen om jag kommer hem med fler glas. Men då har jag ju fått en grej för fina vaser, eller jag kan visa. Nu har jag. Ja men typ såna här vaser i typ keramik och sånt här. Alltså jag har prislapparna kvar på allting jag har. Men så här som ser lite så här handgjort ut och inte helt perfekt. Alltså jag tycker det är så fint. Men såna grejer så, sånt köper jag typ nästan varenda gång jag är på second hand. För att det går att hitta jättefina saker. Och det värsta jag kan säga, det är när folk har köpt sånt på second hand och sen målar de om det. Man bara, ni förstör ju det som var fint. Men sånt kollar jag jättemycket på. Krukor också, för att krukor är bra att ha. Just nu har jag inte så mycket växter, men jag ska ha mycket växter sen. Så det köper jag också. Och krukor kan man lätt måla om och göra fina. Om det skulle vara så att det typ är blå kruka och jag inte vill ha en blå kruka, kan jag lätt göra den i en annan färg. Ljusstakar. Och ljuslyktor har jag köpt mycket på second hand. Och samma sak där, man kan spraymåla om man inte gillar färgen. Det finns ju, alltså jag älskar ju såhär ljuslyktor i typ glas. Det blir sånt fint sken och jag tycker det ser jättefint ut. Sånt finns ju jättemycket på second hand. Tyger, ju, nu har jag inte hittat några fina tyger än. Men det letar jag efter när jag är på second hand. För jag vill se egna kuddar och lite såna här saker. Så det håller jag utkik efter också. Ja. Det är typ det jag kollar efter mest. Vilken kennel kommer katterna på? Heter det kennel när det är katter? Jag vet inte. Jag tror bara det var hundar. Selma är ju liksom... Nej, ligger din favoritleksak där under, Selma? Selma är liksom, alltså hon är bara en blandras, en vanlig bunkatt liksom. Vi vet ju vad hon är blandad med. Hon är blandad med ragdoll och norsk uppskatt. Men hon är ju bara en blandras, så hon är liksom inte, det var bara någon random människa på blocket som sålde henne liksom. Och om jag ska köpa, eller om jag skulle köpa katt idag, så skulle jag inte köpa någon som Selma. Inte för att det är något fel på Selma. Selma är jättefin och mysig. Ja, det är du. Det är du. Men jag tycker det är fel att stötta icke-seriös avel. Och när det är blandras och sånt här, så vet man ju inte bakomliggande sjukdomar och såna här grejer. Så jag skulle endast köpa från seriös uppfödare. Och det gjorde vi ju med Siri. Siri kommer från en uppfödare. Och vi köpte faktiskt henne i Trelleborg. Vi hittade henne på blocket. Och så ville vi ha en norsk skogskatt. Norsk skogskatt heter den. Och vi tyckte hon var fin och söt. Ja. Så vi åkte och kollade på henne. Nu kommer jag inte ihåg vad deras uppfödning heter. Det går ju att gå in på, vad är det, Sverak. Så kan man se alla uppfödare som finns i Sverige som har avel. Och så kan man ju kontakta dem om man är intresserad av en kattunge. Och vi var ju tittade på Siri och vi såg inte så mycket av henne. Hon var inte så intresserad av oss. Men hon kissade nästan i Sebbes sko. Men vi tingade henne och sen så köpte vi henne. Och så fick hon komma hem till oss. När hon, jag tror hon var lite mer än 12 veckor. Sen man var yngre än 12 veckor när vi fick henne. Hon är ett sånt här praktiskt exempel på en sån katt som man inte ska köpa. Vad var frågan? Vilken kennel kommer hon från? Ja. Ja. Det var inte ett svar på, jag vet inte. Vi går vidare. Kommer ni flytta ifrån Helsingborg någon gång? Och i så fall var, eller trivs ni?
Det tror jag inte. Jag trivs väldigt bra här. Sebbe trivs väldigt bra här. Perfekt stad att bo i. Det är en stor stad, men inte så här jättestor. Här finns allting man behöver. Finns jobbmöjligheter. Finns möjligheter att göra hur mycket som helst. Finns möjligheter att gå ut. Finns tusentals, miljontals kronor. Alltså allting man kan tänka sig finns här. Det är en jättemysig stad. Liksom närheten till vattnet. Det är jätteviktigt för mig. Jag vill bo vid kusten. Samtidigt som det liksom är massa andra ställen som man kan åka till. Och det är fin natur och sånt här som jag också tycker är viktigt. Och det är en väldigt fin stad. Det finns mycket naturreservat och parker i staden. Vilket jag inte alls hade förväntat mig innan vi flyttade hit. För innan vi flyttade hit här, alltså jag har typ aldrig varit i Helsingborg innan. Så jag visste inte vad jag skulle förvänta mig. Men det är väldigt fint. Det är liksom hela Pålsjö. Man kan ju typ gå till Sofiero. Alltså det finns jättemycket såhär naturreservat. Och det finns kor och hästar och sånt man kan kolla på där. Det gör mig glad. Så det är verkligen. Jag tror inte vi kommer flytta härifrån. Det är i så fall om det nu skulle bli så här att vi. Jag tror aldrig detta kommer hända. Men om vi flyttar ut på landet så. Men då blir det ju utanför Helsingborg. Det var faktiskt alla frågorna. Nu behöver jag hjälpa Selma att leta fram hennes leksak som hon har lagt här under en hylla. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här mukbangen. Ni får det så jättebra så. Ses vi i nästa video på kanalen. Hejdå!